Hallå, det är inte det du ska göra nu. Hallå. Vi har andra saker vi ska göra. Berätta. Tjena hörni och välkommen tillbaka till kanalen. Jag tänkte idag berätta för er hur man kan tjäna pengar på fitness och sin passion inom träningen. Antingen tjäna pengar lite på sidan om eller helt komplett försörja sig på sin träning och passion inom träning. Om ni är intresserade, häng med så kommer jag avslöja alla detaljer. Så här ligger det till att... Jag får oftast frågan, för ni som följer kanalen men även många på Instagram, om det här med att skapa innehåll och träna det enda jag tjänar pengar på. Det är faktiskt inte det, det är en sidoverksamhet. Men jag kan berätta för er hur ni kan faktiskt tjäna pengar på träningsbranschen och intresset kring träningen och vilka vägar det finns att tillgå. Det här är de mest grundläggande och fundamentala sakerna man kan göra och jobba med för att tjäna pengar på träningen och fitness. Så... Bortsett från min sköna handstil, för det är inte det som jag ska fokusera på. Det är faktiskt hur och vad man kan göra för att tjäna dollars på träningen. Så, först ut, som många tänker på när man har en otrolig passion för träningen och gymmet och man utvecklar sin fysik, är att tänka på om jag ska tävla och bli proffs och liksom tjäna pengar på det sättet. Så ja, det är absolut en möjlighet att du blir en proffsatlet för att tävla och vinna tävlingar för att plocka hem prispengar. Men det är ett väldigt osäkert kort och det är ganska minimala chanser att man kan livnära sig på vinstpengar. De dagarna är förbi. Det gick att göra det för många år sedan, men det går mer och mer till att man behöver göra andra grejer. Skulle jag absolut inte rekommendera att man går den vägen. Även om man blir proffs och vill tävla så kommer det inte med största sannolikhet vara din primära intäktskälla. Så vad finns det mer då? Du kan faktiskt vara en otrolig atlet, både liksom inom alla grenar inom fitness, men faktiskt ha ett sponsoravtal. Och jag kommer också förklara vad är skillnaden mellan en sponsrad atlet och en ambassadör och influencer. När du är en sponsrad atlet så får du oftast ett avtal där du får betalt för din atletiska prestation. Så du får cash för att du presterar och utvecklar din fysik eller om du är styrkeatlet och så vidare. Och så får du även betalt beroende på att varumärket tycker att du som person och profil, att de vill associeras med dig. Så det prestation och association och såklart synlighet om du är duktig på att marknadsföra dig själv tillsammans med varumärket som vill synas med dig. Så det här är en väg att gå och det här är ju så helt klart mycket större chans att få till någonting här för att få hem extra pengar och det är väldigt svårt nog att kan jag tänka mig att livnära sig bara på det här. Övrig delen, jag känner många proffs, de kan inte livnära sig på det så den grejen är bara att glömma. Ashkan, ja. Vad hände? Vi skulle ju fortsätta på nästa. Du försvinner så snabbt. Jag glömde också tillägga att vi är här på Gymläkars showroom, en av mina samarbetspartners. Och det är som en liksom, jag blir som ett barn i en godisbutik. Jag måste testa allting. Så förlåt för att jag tappade fokus. Låt oss fortsätta. Nästa möjlighet, vilket jag skulle också säga är ett av de vanligaste vägarna man kan gå för att livnära sig inom fitness. Det är helt klart personlig träning som många redan vet och som många redan jobbar med. Dels så är det så här att man kommer vara nära sin sport och sitt intresse för att du jobbar med det du brinner för. Och det finns lite olika vägar att gå. Och mer så blir det vanligt att folk som jobbar med personlig träning växlar över till online PT. För att du kan liksom ta in flera klienter per jobbat timme. Och vi går tillbaka. Personlig träning. Vad behöver du för att bli en personlig träning? Du behöver en utbildning, en kurs. Och det erbjuds jättemycket sådana kurser. Alltifrån både digitalt men också på plats. Och nu på, i och med att vi är i en, liksom en pandemi så tror jag att många kurser är faktiskt digitala. Men måste du vara legitimerad för att kunna utbilda andra inom träning? Du behöver inte det. För jag har sett många som säljer typ så här scheman för typ så här 200 spänn och kostschema, ja. Träningsschema. Alltså jag tror så här som allting, alltså utbildningen är en jättebra grund för att du har förståelse. Och vet liksom alla tillvägagångssätt, allt utförande och så vidare. Plus att det finns jättemycket fundamentala grejer man behöver lära sig enligt skolboken. Men man får inte heller glömma att det är jättemånga som har lång erfarenhet som har med åren lärt sig. Så jag skulle nog säga utbildning och erfarenhet tillsammans är det ultimata paketet. Jag kan inte säga att du behöver, men det är bra att gå en utbildning för du lär dig jättemycket grunder.
Sen nästa steg så behöver du ha en, liksom jobba med kundanskaffning. Du behöver få in kunder. Och då behöver du liksom bygga upp en kundbas så du kan sakta sakta bygga upp liksom en verksamhet och kunna livnära dig på det. Och du behöver ha lite business minded för att förstå hur ska jag, när jag har fått in kund 1 och kunden är nöjd, hur kan jag få kund 2, 3 och så vidare. Mitt tips när man är personlig tränare, hade jag varit det fulltid, då hade jag specialiserat mig. Jag hade specialiserat mig på tyngdlyftning, styrkelyftning, baslyften och andra saker som de här kortare kurserna inte innehåller. Jag hela tiden kompetensutvecklar mig. Nyckeln till det här för att vara framgångsrik inom det här området, för man får inte glömma konkurrensen är oerhört stor. Speciellt inom online PT, för att du kan faktiskt sitta och coacha folk i ett annat land. Över hela världen. Och då har ju du liksom en helt annan konkurrensbild jämfört mot liksom den lokala PT:n. Så nyckeln till det här, det är att vara grym på marknadsföring och leverera kvalitet. Så att du ser till att dina klienter får kvalitet. Då kan du göra big business på det här. Och det finns egentligen, speciellt på den digitala sidan, så finns det egentligen ingen stopp på hur stor du kan skala upp din verksamhet. Så jag hoppas att det här förklarar lite grann den här vägen då. Hörde ni? Så nu ska vi gå på nästa möjlighet att tjäna pengar på fitness och inte helt obekant, ambassadörskap och influencer marketing. Som många har hört, det kanske låter väldigt tjatigt, men det här är en jättemöjlighet för vem som helst att kunna i alla fall få in extra pengar om man älskar fitness eller faktiskt om man är jävligt duktig, komplett helt livnära sig på det. Och jag ska gå igenom steg för steg hur man kan göra det här. Och vad det finns för möjligheter och hur det funkar. Så en influencer, jag har skrivit ner här, i vackra handstil, använder sitt nätverk och numera får vi inte glömma den digitala världen. Influencer marketing är inget nytt, det har funnits i alla år. Tidigare så har det varit mer liksom nätverk i någon form av människor, om du tittar på kända fotbollsspelare, tennisspelare. Det har också i alla år funnits ett influencer ambassadörskap. Nu har allting flyttats mer över till den digitala världen. Så man använder sitt nätverk för att nå många människor och genom att man har ett stort nätverk så har man också en påverkan på sitt nätverk, för nätverket har förtroende för dig. Och på så sätt så kan du förmedla olika budskap, till exempel ett varumärkesbudskap. Så det här gör ju, det här blir ju väldigt, väldigt intressant för företag och varumärken att komma åt de här nätverken via olika människor och influencers eller ambassadörer som de tror på kan associeras med deras varumärke och som kan representera deras varumärke på ett bästa möjliga sätt då. Och för att kunna vara en ambassadör, och nu ser vi ju liksom på sociala medier, på Instagram, att det finns liksom högt och lågt, och det finns många av er som undrar så här, nu är ju alla ambassadörer, och det är många företag som använder det här nätverket eller den här möjligheten till en billigare form av marknadsföring jämfört mot den traditionella marknadsföringen. Men för att det ska vara effektfullt och det ska vara värdefullt för företaget så bör man klicka i liksom några boxar för att det ska liksom ge någonting för företaget, så att man också ska kunna få någonting. Så några nyckelfrågor, det är att nummer ett, det är att kunna ha förmåga att driva trafik till en hemsida, till en landningssida eller till en produkt, för att slutmålet är att faktiskt omsätta produkten. Det är den omsättningen av produkten som gör att företaget kan betala ambassadören. Nästa grej, engagemangsgrad, målgruppen, alltså nätverkets engagemang hos den här ambassadören eller influencers inlägg eller poster. Har du 100-200 000 följare som har låg engagemangsgrad, då finns det absolut inget värde för något företag att investera i det här nätverket, för det finns ingen effekt där och folk bryr sig inte om de här inläggen då. Sen såklart, inspirera, motivera, bygga varumärke och närvaro hos de som följer dig. Till exempel, jag använder den här produkten för jag tror på den och folk kanske får upp ögonen och bygger intresse kring den här produkten då. Och det handlar inte alls om att bara lägga upp massa snygga bilder, superredigerade, om inte det finns ett nätverk som tror på den här personen eller att det finns ett engagemangsgrad. Då kommer inte det här lyckas då. Hur och
vad kan man tjäna som ambassadör eller influencer. Det finns olika steg och det beror på hur starka förmågor du har att driva trafik och engagemang och hur din liksom, hur kraftfull din inspirations- och motivationsförmåga är på nätverket. Så det är alltifrån att du kan få procent rabatt. Och det är det som vi många gånger ser liksom på Instagram och olika sociala plattformar, att du har liksom tusentals ambassadörer och influencers som egentligen, man undrar hur kan de ha liksom ett avtal, så här, men där är liksom, då har de inte kanske fått så mycket att företaget för att göra den här reklamen eller promotion, man säger så på engelska, då får de rabatt på produkten. Nästa steg är att du får produkten i utbyte mot marknadsföring, så du betalar inget för produkten, men i utbyte ser du exponering och synlighet för produkten. Steg efter det, då är det liksom produkt och rabatt, och såklart slutdestinationen är att du får betalt och produkten då. Och det är dit man någonstans vill komma åt, för att du någonstans kan känna att du får lön för det jobbet du gör. Och för att komma dit så behöver du liksom ticka i de här boxarna, visa för företagen att det jag gör har ett värde för er i form av att jag faktiskt kan driva trafik och engagera en målgrupp i det jag gör. Hur mycket kan man tjäna på det här då? Allt ifrån noll, som jag sa, att du får bara en rabatt, till att du faktiskt kan tjäna upp till 40-100 000 kronor per inlägg. Allting handlar om vilket värde som du tillför företaget. Många företag, de här siffrorna förändras. Många företag tänker, om vi får ROI, alltså return of investment, på vår investering gånger 3, så kommer du kunna få hur mycket pengar som helst. Så om du kan dra in 300 000, om du får 100 000 så behöver du i alla fall dra in 300 000 och så vidare. Sista delen av ett ambassadörskap så finns det något som heter affiliate partner, som en del av er har hört och en del kanske inte har hört. Och det innebär att man binder upp sig mot olika nätverk. Ett stort nätverk heter Attraction. Och där har du inget exklusivt avtal. Där kan du promota liksom massa olika produkter och varumärken. Det är själva liksom huvudnätverket som förhandlar med varumärken. Och sen är det massa affiliate, massa ambassadörer som kopplar på sig till det här nätverket. Och så promoter man den dealen som man tycker är intressant för den gången. Det är och å andra sidan inte lika långsiktigt samarbete som ett ambassadörskap med ett varumärke. Ett annat sätt man kan göra, och vilket är som sagt, det är inte det enklaste, det är inte det första man gör. Det är att man satsar på private brand, alltså egna varumärken. Som ni vet, det finns ju många atleter och även många influencers som över tid, när de har byggt ett nätverk och ett stabilt liksom namn inom sina nätverk, släpper egna varumärken, antingen inom kosttillskott, vi har skrivit där, eller kläder, eller e-böcker, eller vad som helst som man tror att man kan sälja. Vad krävs det för att kunna göra det? Helt klart pengar, för att du behöver investera i ett, liksom en startorder. Du behöver liksom få allting på plats, om det är kosttillskott, det är receptur, det är hela liksom produktlinjen, och ha liksom en solid affärsplan investerade. Och du behöver ett nätverk, och med nätverk menar jag, har du ett stort socialt nätverk inom sociala medier så kommer du lättare kunna få ut det. Har du inte det så kommer du ha mycket tuffare att få ut det överhuvudtaget. Om du tittar, många stora kända YouTubers eller för detta tävlingsatleter har gjort det här med framgång för att de har haft ett stort nätverk och ett stort förtroende, och många av deras liksom följarskap tror på deras koncept, och därför kan de snabbt komma igång med att få ut sina produkter då. Kompetens på marknadsföring bör man alltid ha, för att det är liksom, du behöver liksom sälja in det här till din målgrupp, även om du är ett stort målgrupp. Målgruppen behöver inspireras och de behöver få förklaring varför just de ska köpa ditt varumärke. Sen behöver du ha en handelsplats, det vill säga en egen hemsida, eller få ut det på en stor handelsplats och distributionskanaler för att få ut dina kläder eller dina kosttillskott på ett mycket snabbare sätt än vad man kan göra själv. Boom. Snyggt! Ja. Mycket bra info för den som är ny på marknaden. Ja, jag hoppas i alla fall att det här gav lite tankar, lite idéer på vilka vägar man kan gå. Det här är en hel del grejer av jag gör själv. Det är ingenting jag livnär mig på fullt, men det hjälper mig att skapa innehåll som jag hoppas att det inspirerar er. Och har ni några frågor kring det här, speciellt kring ambassadörskap, sponsring och så vidare, hur det funkar, om ni har tankar och så vidare, ställ dem här nere. Jag svarar dem glädjeligen, som ni vet, så fort jag kan. Och ni som inte prenumererar, prenumerera på kanalen, för att jag älskar att göra innehåll för att inspirera er. Vi ses och hörs.